22.06 eller 22.07 bestämd limes för den här då. F av x plus 2. F av x är lika med 5x plus 2. Förlåt. Okej, ska vi titta först. A. Skulle vi ha f av 3 först? Den behöver vi. Därför den vi skulle göra är limes av f av 3 plus 7. Så tar vi f av 3. Dividerat med h när x närmar sig, nej, h närmar sig 0. Så om jag kan bara sudda den och så skriver jag här. F av 3 behöver vi. Så vi har 5 multiplicerar med 3, alltså vår x är 3 och därmed 2. Så har vi 17. Hoppas att ni ser det. Och sen den andra, f av 3 plus h. Betyder 5 multiplicerar med 3 plus h. Och därmed 2. Vår funktion är f av x. Hoppas att ni hänger med. 5x är därmed 2. Så det där, jag sätter in bara x-värde. Och då får vi 15. Multiplicera in. 15 är därmed 5h. Är därmed 2. Så får vi 17 är därmed 5h. Nu ska vi ha limes nu då. Limes av 5, f av 3 plus h. Det här är 17 plus 5h, den där först. Subtrahera med. Det här är 5h. Subtrahera med 17, dividerat med h. Så. När h närmar sig 0. Ser ni att den här är 0. Och sen, vi har bara nu då, vi har bara limes av 5h, dividerat med h. Och ser ni att den här är 1, så får vi 5 kvar. Så limes är 5. Okej, ska vi titta på b? Intressant den där. B. Vad säger den? Vi har f av x är lika med x upphöjt till 2. Vi ska titta först på f av 3. Så 3 upphöjt till 2, det är 9. Och sen f av 3 plus h är 3 plus h upphöjt till 2. Så får vi kvadreringsregeln 9 plus 2 gånger 3h är 6h. Addera med h upphöjt till 2. Då så. Ska vi ha limes av f av 3 plus h först, det är 9 plus 6h plus h upphöjt till 2. Så tar jag med f av 3, det är 9. Dividerat med h när h närmar sig 0. Okej, då får vi limes av den här är 0. Så har vi 6h adderas med h upphöjt till 2 divideras med h. När h närmar sig 0. Så att limes, vi kan faktorisera h, så h, 6 adderar med h. I parentes, dividerar med h. När h närmar sig 0. Kanske vi är redo nu. Vi kan sätta in 0 nu då. 6 adderar med 0. Så får vi 6. Så limes när h närmar sig 0 är 6.